Systrarna Kim och Kylie Richard, kända från The Real Housewives of Beverly Hills, stäms nu av en stylist. Stylisten hävdar att hon blivit attackerad av Kims pitbull. Det rapporterar TMZ. Enligt sajten som tagit del av stämningsansökan ska stylisten ha befunnit sig hemma hos Kylie för att hjälpa Kim inför ett event när hon plötsligt blev attackerad. TMZ skriver också att Kims hund tidigare ska ha attackerat andra hemmafruars familjer och hennes tränare.